HF-kanal. Jag har köpt en huskrona. 242. Jag trodde länge att det var svänghjul det var fel på. Men det var det inte. Utan det är någon lustigkurre som har tillverkat en kolv åt den där. Den här kolven tycker jag ser ut som en kolv till en Husqvarna 40-45. Men de stämmer dåligt på de här sågarna. Det som är att här sitter vevstaken och klapprar. Och inte heller tiderna när den ska öppna och stänga stämmer. Så att den här kolven, den får gå till någonting annat. Sen har vi en stil här. En FS36. Och om ägaren tittar på det här så kommer den säkert fundera på varför jag river ner den här i molekylen. Men det ska jag tala om. Dels så är det så att jag vill få bort det här som sitter där. För att kolven ser ut så där. Och kolvringen sitter fast. Så vad vi gör nu. Eller ni. Jag i alla fall. Har ett lager här inne. Innanför svänghjulen. Och jag har ett axialt lagerspel. På den där. Det ska jag inte ha. Så att vi byter den. Så gör vi en ny packning hit. Och så tvättar vi av den här kolven här. Så han blir ren och gullig. Och gör en ny packning dit. För den fattas den bit ur. Och så tvättar vi alltihop och monterar ihop det här. Och sen ska även den här trimmen vara fit for fight igen. Förhoppningsvis. Jag kommer inte ta det här jobbet som en ren och skär ersättning för att vanligt jobb, utan vi tar det här lite grann som en rolig sak också. Men det där lagret behöver nog fan byta. Och så ska det vara kliniskt rent. Allting. Så det är väl det som jag ska göra. Nu här. Framöver, och den som var observant där såg att det var helt syntetisk olja tillsammans med spolarvätska. Och det är bara för att få bort alla beläggningar och skit som sitter överallt. Så får det gosa in sig lite. Så ska jag gå och koka lite kaffe och börja fundera, för jag håller på att jävlas med Volvon också. Däremot är jag inte riktigt övertygad om jag ska ta och plocka fram en kolv till den där 242an, eller om jag ska beställa en. Det måste jag få fundera en stund på.
Jag har väl... Nej, jag har ingenting. Liggande kolvring hade jag, men inte kolven. Så det får vi väl rota igenom lite här, för det tror jag finns, vet ni. Ja, det är väl det som händer. Laga Volvo, krångla med skit. Ha det bra så länge. Hej.